Ja, hej. Idag är det måndagen den 30 januari. Jag har precis varit ute och rastat stavarna. När man då går sån här stavgång så hinner man fundera en hel del. Och det jag tänkte på idag var ju att nu hoppas jag att Stefan Löfven gör sig beredd på att han blir verkligen får en genomgång av hela sitt liv. Och nu kommer ju pressen till att snoka reda på om han pallade äpplen när han gick i skolan och därifrån och framåt, varenda snedsteg han har gjort i hela sitt liv. Och det är ju märkligt hur det kan gå till. Ni minns väl hur det gick när Juholt gjorde som en hel del andra riksdagsmän. Han fyllde i lapparna precis som man skulle och fick då mer än vad man var berättigad till. Alltså det var ju egentligen en bagatell. Om man då tittar på Carl Bildt som då har fått många av sina pengar från Lundin Oil som han då har kopplat ihop med ryska oligarker och med folkrensningar i Afrika. Men han har gått skottfri ifrån detta. Men det har ju kanske sina randiga och rutiga orsaker till att man hoppar på socialdemokrater och moderater för att gå fria. Sen funderar jag på en sak också. Jag undrar om de har någon etikutbildning på Journalisthögskolan. I så fall verkar det som att både Expressens och Aftonbladets reportrar har antingen har de glömt eller så har de inte varit med på de lektionerna. Ja, det var lite tankar som jag hade när jag var ute och gick. Det var allt för denna gången. Tack.